först och främst, vad gör JLT Mobile? Så JLT erbjuder stryktålig datautrustning egentligen. Så våran affärsidé är att hjälpa kunder att hantera information i väldigt tuffa miljöer. Och det gör vi dels genom egenutvecklade produkter, datorer, men också genom olika typer av tjänster och även tredjepartsprodukter. Och de här lösningarna används av kunder som har någon typ av lagerhantering eller distribution och transport. Så det kan vara mycket tillverkande kunder. Det är också grossister, återförsäljare och alla kunder egentligen som har någon typ av logistikhantering. Sen har vi dessutom ett antal andra segment som vi ser god potential i, och det ena är gruvindustrin där datorerna används på stora gruvfordon och gruvutrustning. Jordbruk är ett annat område som också investeras mycket i just nu vad det gäller IT. Ni har gått från att vara ett renodlat hårdvaruföretag till att även ha tjänster och service. Varför har ni gått åt det hållet? Våran grundkunskap och expertis så att säga, den kommer ifrån att vi under 25 års tid har utvecklat stryktålig elektronik och stryktåliga datorer för tuffa miljöer. Vi har egen utveckling, vi producerar dem själva, vi hjälper kunderna att installera dem på rätt sätt. Så det är utifrån det vi bygger. Nu lägger vi till mycket nya tjänster och kompletterande produkter till det här. Och vi gör det för att på ett bättre sätt kunna skapa en unikitet och differentiera oss från andra leverantörer egentligen. Och det här är ett skifte som sker just nu där vi kunna ta större helhetsåtagande hos våra kunder än vad vi har gjort tidigare. Nu har vi stängt 2018. Hur skulle du summera året för er del? Ja, det går definitivt åt rätt håll och jag är väldigt nöjd med 2018 i flera aspekter. Dels så slog vi ett antal finansiella rekord. Orderingången var fenomenal, växte med över 30% för året bland annat. Bruttomarginalen är på all time high också. Men jag är också nöjd för att vi har lyckats genomföra viktiga aspekter utav den här strategin och skiftet från att vara produktleverantör till att vara mer av en lösningsleverantör. Bland annat så lyckades vi öka serviceinnehållet till, som nu består av 10% utav vår omsättning. Det ökade med 27%. Vi lanserade en ny produkt, 6012, som är en viktig del utav vårt erbjudande som stöder den här strategin också. Och så att jag är väldigt nöjd på många plan måste jag säga. Och en stor eller viktig grej under 2018 var lanseringen av JLT Technology Services för den amerikanska marknaden. Vad innebär det här för er? Ja, som en del i att öka serviceinnehållet i våran affär så lanserade vi under andra kvartalet, som du sa, Technology Services för amerikanska marknaden. Och med Technology Services så kan vi nu erbjuda service utav inte bara JLTs produkter men även tredjepartsprodukter som används utav kunderna. Och fördelen för kunden är att man nu har en single point of contact egentligen och ett system för att hantera hela sin maskinpark och underhålla den så att säga. Och det här, en viktig komponent i det erbjudandet är en ny produktions- och servicesajt som vi har startat i Atlanta med en partner. Och via den då så kan vi utföra de här tjänsterna åt våra kunder. Du är inne och nämner det nu, men kan du inte utveckla lite mer det här servicepartnern i Atlanta? Varför har ni gjort det? Ja, JLT har ju haft som strategi att faktiskt behålla produktionen av våra produkter i huset så att säga. Så vi behåller full kontroll på det. Det har tills dess då skett i Ronneby hos våran tillverkare där. Och från Ronneby så har vi egentligen servat hela marknaden globalt. Det vi har gjort i USA nu är att vi har anammat en snarlik modell för vårt dotterbolag där vi nu med verksamheten i Atlanta kan göra slutproduktion och kundanpassningar och konfigureringar lokalt för den amerikanska marknaden. Genom det så har vi ökat skalbarheten så att vi är beredda på en framtida tillväxt. Och vi kan öka den kapaciteten allt eftersom behovet finns egentligen. Något som framgick i er senaste rapport är att ni börjar se en återhämtning inom segmentet gruvmarknaden. Vilka tecken är det som ni ser där?
Vi har ju ett antal stora gruvkunder som har handlat våran utrustning och som använder våran utrustning idag. För ett antal år sedan så blev det väldigt tyst ifrån de här kunderna. Och det berodde främst på att oljepriset gick ner och även priset på råvara. Så att man frös alla investeringar och frös expansion och så vidare. Och då slutade man handla produkter utav oss. Nu har vi under senaste året sett att de här kunderna har kommit tillbaka och börjar handla igen, och vi tolkar det som att man nu expanderar verksamheten igen. Så det är väldigt positivt. Sen är det ju så att vi har andra gruvföretag ute på marknaden som vi måste fortsätta komma in på. Så att det är ett bra tillfälle för oss att sälja in JLTs produkter hos nya kunder också. En annan sak som framgick av senaste rapporten är att ni har en relativt stor kassa vid utgången av året. Hur ser ni på det? Ja, det är ju positivt tycker jag. Som vd så är det alltid skönt att ha lite pengar i bagaget som man kan, för att skapa stabilitet. Och det är klart att det är resultatet av att det har gått väldigt bra de senaste åren, och då har vi byggt upp en kassa. Utav den anledningen så rekommenderar vi nu för i år att vi höjer utdelningen med en extra utdelning, så att vi kommer dela ut 22 öre utav kassan mot normalt 15 öre. Dessutom så ger ju den här starka kassan en viss flexibilitet för oss och kan öppna möjligheter för framtida förvärv. Och jag har fått lite frågor från analytiker och aktieägare om det. Och det var sagt nu att under 2019 så kommer vi intensifiera våran förvärvsstrategi. Vi har satt ramarna för hur ett sådant förvärv skulle kunna se ut och vad det är för typer av företag som vi i så fall letar efter. Så att det är en förändring så att säga, och det är klart en stark kassa möjliggör ju det här för oss. Det som är viktigt om vi nu tittar på framtida förvärv, det är för mig i alla fall att vi verkligen håller fokuset på våran kärnverksamhet. Så ett eventuellt förvärv kommer vara med syfte att stärka den affär och den verksamhet som vi har idag. Men jag tror att det finns goda möjligheter där. Det är det. Avslutningsvis då Per, vad ligger fokus på framöver? Ja, vi har en tillväxtstrategi som fungerar nu. Vi har sett att under de senaste 5 åren här så har vi vuxit i snitt med 15% per år. Och det är i en marknad som växer runt 5% per år. Så att vi tar marknadsandelar i det avseendet. Och den här tillväxtstrategin den består utav 3 bitar kan man säga. Gemensamt för dem är att vi förflyttar JLT från att vara ett rent produktföretag till att vara mer av ett produkt- och tjänsteföretag som tar ett större åtagande hos våra kunder. Och det innebär dels att vi vidareutvecklar våran produktportfölj. Det innebär också att vi stärker våra säljkanaler med syfte att etablera oss på nya marknader, men också med syfte att komma närmare våra slutkunder egentligen. Och det är egentligen på den vägen som vi kommer fortsätta nu under 2019. Så det är fokus. Tusen tack. Okej, tack så du ha.